Alla hundar kommer från vargen. Men på bara några hundra år har vi skapat extrema utseenden som inte skulle uppstått naturligt. Och på köpet har vi låst in sjukdomsgener i vår bästa väns DNA. När man har valt ut de egenskaper och beteenden som man vill ha, så har det ibland kommit med sjukdomsanlag i bakgrunden. Så de finns där i det fördolda, men de märks inte förrän de har blivit vanliga i en viss ras. Jag tänkte att vi ska prata lite med matten, spana och stämma av att hon verkar frisk. Men vi kanske också ska ta lite RNA-rör. Vad tror du? Vi kan ta lite RNA-rör så vi kan titta på hur generna är uttryckta. Och så kan vi ju kanske ta vanligt DNA-prover också. Så att vi kan jämföra. Kerstin Lindblad To vill hitta generna som gör hundar sjuka. För att göra människor friska. Om man försöker hitta sjukdomsgener i människor så behöver man ofta använda tiotusentals patienter. Eftersom det finns så många olika kombinationer av genetiska mutationer. Men hos hundar, när det då har anrikats en eller några, ett fåtal mutationer, så kan man klara sig med några hundratals hundar istället. Så det blir mycket mer effektivt. Vi ska återkomma till hur Kerstins forskning kan hjälpa människor. Men först ska vi ta en närmare titt på vad som har hänt med hundarnas DNA. Allt liv på jorden förändras med tiden. Det naturliga urvalet gynnar egenskaper som är fördelaktiga för arters överlevnad, medan gener kopplade till sämre hälsa inte brukar få så stort genomslag. Men när människan tar kommandot sätts det naturliga urvalet ur spel, och hos flera hundraser har därför sjukdomsgener istället bevarats i DNA:t och blivit vanliga. Olika hundraser får olika sjukdomar, så att vissa stora hundraser till exempel får cancer medan andra hundar får diabetes. Så, då var det Susanna och Spana. Hej Spana! Hej! Ja, du är duktig, vad du kan. Och hundrasen tollare drabbas i större utsträckning av SLE. Både hos hundar och människor gör sjukdomen att immunförsvaret periodvis attackerar leder och organ. I Sverige insjuknar ungefär 400 personer varje år, oftast kvinnor. Symptomen varierar, men det kan handla om kraftig smärta i leder och muskler, ena dagen i händerna, andra dagen i knäna, förlamande trötthet, svårighet att andas eller feber. Så vi ser ju mycket varierande symptom, men just att det är så komplext hur det visar sig gör ju att det är sannolikare att det är många olika gener som kontribuerar. Det är inte en gen, en sjukdom, utan det är många olika genetiska mutationer som tillsammans ger upphov till sjukdomen. Is this a good assembly? Yeah, I think the quality is very good. Så, då ska du få sitta upp, Spana. Med hjälp av hunden, Spana och andra tollare vill Kerstin Lindblad To hitta alla SLE-gener. Att det blev just medicinsk forskning för Kerstin Lindblad To är ingen slump. Hon vill hjälpa andra, precis som hon själv fått hjälp. Utan modern läkekonst skulle jag inte leva idag. Kerstin föddes med ett hjärtfel. Läkarna kunde inte reparera det och de visste inte om hon skulle överleva. Det fanns inte så mycket som läkarna kunde göra förrän jag blev 7-8 år. Och då fick jag en grisklaff och en bit åder som jag behövde för mitt hjärta. Tack vare reservdelar till hjärtat från gris kunde Kerstin börja göra saker som hennes läkare aldrig trodde att hon skulle få göra. För mig var det väldigt tydligt vad forskning verkligen kan leda till. Och när man satt där på sjukhuset och inte kunde göra så mycket annat, så lärde jag mig att lägga pussel. Och
tyckte det var jättekul. Och forskning är ju ungefär som att lägga pussel, så det har passat mig väldigt bra att kunna få fortsätta göra något roligt som förhoppningsvis också är något nyttigt för samhället. Genom att jämföra arvsmassan hos tollare som har sjukdomen SLE med tollare utan sjukdomen har Kerstin Lindblad To hittat 5 regioner som skiljer sig åt. I dem finns bland annat gener kopplade till immunförsvaret och gener med hittills okänd funktion. Den här informationen har vi sedan tagit med oss till människor och kunnat hitta mutationer i gener som har ungefär samma funktion i människor som i hund. Bland annat påverkar några av de genetiska skillnaderna hos SLE-patienter kroppens T-celler. T-cellerna är den del av immunförsvaret som tränas att känna igen virus och bakterier och ta koll på dem. Här blir det fel när T-cellerna bildas. De tappar förmågan att känna igen kroppens egna celler och så blir de överaktiverade. Det gör att de både svarar för starkt och ger sig på fel saker som lungor, njurar, hud och hjärna. Först när man förstår mekanismen kan man fundera på hur man ska behandla patienten på ett mer direkt sätt. Det finns ju mediciner, men väldigt många mediciner har inte så stor funktion eller funkar bara på vissa patienter. Så genom att förstå biologin så kommer man bättre kunna behandla i framtiden. Då är vi färdiga. Mm, bra. Vad duktig hon var. Det är dags för Spana att gå hem. Och blodproven hon lämnat kan förhoppningsvis hjälpa både tollare och människor. Behöver vara frisk. Alla behöver vara friska. Även om man är hundar eller människor så är det samma sak.